Ja, hej Sten, det var Vetenskapsrådet. Ja, jag tänkte komma in och snacka lite om din forskning. Det som är så intressant med kommunalpolitiken, det är ju det här att människor ändå får göra kommunen till sin. Där man försöker helt plötsligt börja se, okej, vad ska vi göra i vårt samhälle? Vi kan inte vänta på att staten kommer med eller biståndsgivare kommer med saker och ting. Vi måste lösa de här frågorna och det är en viktig del. På det sättet så intresserar det mig att liksom se hur politiken blir konkret för vanliga människor. Det vill säga vård, skola och omsorg, det brukar vi säga i svenska valdebatter. Det är i stort sett samma typ av grundläggande medborgerliga behov som kommer upp i kommunalpolitiken. Man har en lång tradition av att resa sig mot makten när makten går för långt. I Burkina Faso 2014 så ville presidenten manipulera med konstitutionen och sitta kvar i stort sett på livstid. Och då, de första som gick ut och verkligen tog ledningen, det var kvinnorna, en grupp kvinnor mellan 5 och 10 000. Gick ut och demonstrerade med grötslevar och med kvastar. Och grötslevsmarschen, eller La Marche des Spatules som den kallas, då gick de ut och skrek "Dégage Blaise, dégage!" Alltså bort från makten, iväg med dig. Och det är det här som är så intressant, att i den här kraften så talar man ofta om de arga unga männen, man talar ofta om de här våldsamma upproren. Men i själva verket så ser vi att kvinnors förmåga att organisera sig, och för den delen män som organiserar sig i det enträgna och organisatoriska arbetet, där är en nyckel som vi ofta förbiser. Alltså, folkligt uppror är en del av demokratiseringsprocesser. Eller kan vara, ska vi säga. Men därför att det blir också ett sätt, när människor ser att det inte finns möjlighet att påverka på andra sätt, så är det ju väldigt positivt att folk mobiliserar sig. I Burkina har man hela tiden från den mobiliseringen undvikit våld, undvikit att attackera människor som makthavare på det sättet. Och det är väldigt viktigt. Det vill säga det är en civil ordlydnad, det är en fredliga demonstrationer. Så det är ett definitivt del av demokratiska processer. En sak som har varit väldigt viktigt med de kommunala politiska processerna i Burkina Faso och andra länder, det är att människor organiserar sig. Man organiserar sig både i civilsamhälleliga organisationer, i politiska partier på olika sätt. Det vill säga man organiserar sig för att skapa förändring. De här organisationerna, de följer inte i första hand religiösa eller etniska linjer, utan man organiserar sig kring en fråga, en sak, och det kan vara en utvecklingsförening i kommunen eller så. Det här är en viktig process, därför att då skapar man inte ett vi och dem i den här typen av organisationer. Och det här i sin tur leder till något av en paradox. De här ganska knastertorra kommunfullmäktigesammanträden som jag tror att de flesta av oss associerar till, och alla såna här utskottsberedningar och nämnder och sånt som vi tänker när vi hör ordet kommunalpolitik, det är ju också demokratins kärna. Det är också där som man skapar en möjlighet att leva tillsammans. Det är där man fattar beslut som kan leda till att vi förbättrar vårt samhälle. Det känns som att det här kan vi göra en film.